Ich. Hallo. Vill du ha? Det är bra, tack. Kommer du ihåg det här stället? Kommer du ihåg att vi tältade där när vi flydde från körlägret? Vi skolkade. Och du har bara tagit med en sovsäck. Ja. Bortal. Bortallt vad oroar, bortallt vad kväljer, bäst att man väljer bland dessa bruteljer sin likar. Bortallt vad oroar, bortallt vad kväljer, bäst att man väljer bland dessa bruteljer sin magikar. Granne, jag gör som jag gör, vet denna olja ger humör. Vad det var läckert, vad det rens blev. Varför gjorde du det där för? Det kändes helt... Det var helt sjukt ju. Eller vad? Som att pussa på syrran. Okej. Okay. Så var det med det då.